Henrik Eriksson, det blev vinst ändå, 3-2 till straffar. Men så kändes det inte riktigt efter två perioder, va? Nej, vi, det har varit kämpigt för oss nu senaste matcherna. Jag har varit lite, vi får inte riktigt den kraft och energi vi vill ha i vårt spel. Och, men vi lyckas på något sätt ta oss samman och mobilisera kraft. Även fast de gör 2-0 i tredje och uppförsbacken blir ännu brantare än vad den var inför tredje. Så vi stångar oss till 2-2 och sen vinner vi på straffar tack vare NHL-skicklighet. De gjorde ju mål på matchens första skott på mål faktiskt. Ja, det, sånt kan hända. Det har hänt förr också. Det kommer säkert hända igen. Men det gäller någonstans att vi som grupp kommer ihop och hittar lite mer flyt i vårt spel. Så vi blir ett större hot under hela matchen egentligen. När kände du då att det liksom vände? Ja, det är när Samme lyckas peta. Ja, eller en riktig game changer är ju när Dalerts ta en tackling och vi får med oss en utvisning. Och så Samme är extremt skicklig och lyckas peta in, göra 1-2 då. Och sen och bara fart och fick vi 2-2 turligt med skottbock ifrån mål. Och sen står ju matchen väger visserligen, men vi skapar ändå lägen för att kunna vinna. Vi dödade ett boxplay på slutet som kunde vara fall till deras fördel. Men det stora hela sådär, men vi tar samman och vinner. Hur kändes det liksom inombords när ni efter två perioder leder skotten med, vad var det nu, väldigt mycket i alla fall? Nej, det är ingenting vi tänker på sådär. Vi har ju, det har varit raka motsatser ibland och så har vi i början av säsongen när vi har ledat matcherna istället. Så det, vi känner ju någonstans att vårt spel fortfarande inte var tillräckligt bra för att vinna matchen. Och då, så det var ingenting som påverkade sådär utan vi var tvungna att steppa upp. Jag hörde Samuelsson sa precis när du kom ner för trappan att någonstans efter tredje så fick ni någon desperation som ni inte hade haft innan. Och att så borde ni ha från sekund ett. Ja, det kan bara instämma. Det är som jag sa i början. Varför tar det så tid innan den kommer? Nej, det går inte att svara på just nu. Vi har haft problem. Vi kämpar och jobbar för varandra. Men det grinar emot lite, men samtidigt är styrka av ett lag och även fast vi inte går på alla cylindrar hela tiden så tar vi poäng och vi måste börja vinna. Vi vann en match idag efter två raka nederlag, eller tre raka nederlag egentligen. Så det får bli en vändpunkt där och sen match kvar innan juluppehåll och sen är vi på spåret igen. Det var lite så konstigt. Ni hade ju faktiskt massa chanser. Till exempel låg ju Ullmark på rygg och ser man där ett tag. Jag tror puckarna flög överallt utom i mål. Ja, men vi skapar anfall, men det är fortfarande som jag sa. De två första perioden, det är inte riktigt 100 och det är inte 100 över hela matchen heller som vi vill ha det. Men det finns någonstans där i tredje ändå, tar vi oss samman, men det finns mer att önska. Det är lite roligt det där, för precis innan Samuelsson i mål, då har ju William Nylander lyckats vända. Ni ligger på som bara den, han vänder spelet. Lyckas fasthålla med en hand, lägga in pucken mellan benen på Tällan, och då tänker man att nej, men det här är ju game over. Men där och då så bara pang, så kommer Samuelssons mål där. Ja, men vi fick ju powerplay som jag sa, tack för Dalerts ta en tackling för laget och sen, ja. Är det så lite som behövs då? Ja, men ja. En tackling för laget så vänder det. Ibland kan det vara så, men det är tack för Samuelssons skicklighet i powerplay som där vänder ju matchen någonstans. Berätta om det, vad tänkte du när du såg det målet där? Ja, jag stod ju bara framför mål och försöker backa upp och bli tillgänglig för han. Han löste det själv. Han gör det lite snyggt, han fintar bort Nomodi hit där och så tvärnitar och går tillbaka och lägger in pucken. Jo, men det vi talar för sig själv att han har spelat 700 matcher NHL och det är en jävla bra kille, han hjälper oss andra hela tiden och han låter spelet tala där ute. Visst är det lite konstigt att han inte är med i Tre Kronor? Ja, det gör fel tycker jag. Ja, men jag kan inte stå här och uttala det. Han är väl värd det, han kommer säkert vara med framöver också. Ja, är det ditt mål då? Det var lite lustigt också va? Ja, det är ren och skär tur. Lägga pucken på mål någonstans och sen hoppas på det bästa. Men jag kan säga att målvakten där, han var och dribblade lite bakom mål där. Ja, nej, men det. Och passar det dig nästan? Ja, det blir. Man ska slå undan pucken egentligen. Men det blir en tillfällighet. Någonstans är det tillfälligheter i hockey också. Det gäller att ta vara på dem. Känns han inombords den är du liksom? Ja, jag vet inte knappt om den är inne så vågar knappt jubla. Så det, men när de sa att det var mål då? Det är oerhört lättande så det är klart. Kvitterat matchen och vi hade någonting på gång för att kunna ta tre poäng. Så det är där någonstans vi måste börja skita tre poängarna igen. Så det,
Kan du förklara vad som händer i båset mentalt när du får in de här två målen med en minuts mellanrum? Känner man? Kan man liksom känna att... Ja, men det är klart, det är självklart att få positiv känsla. Kommer tillbaka i matchen efter knackigt spel. Det är bra. Det blir ju en positiv effekt av mål, det blir det alltid. Och Samuelsson lyckas ju också avgöra på straffar. Han är den enda som får in pucken. Och snyggt också. Nu får du berätta hur det såg ut. Den såg du väl? Ja, men det är ju klart. Men alla har ju sett straffen. Nej, inte alla. Han lägger pucken jättefint i krysset när jag fintar ner målvakten. Det är ju, som sagt, det är NHL-klass på hand rakt igenom i tredje perioden. Det är jättekul att se. Det finns mycket att lära och hela tiden försöker man ta in ny information av honom. Det ser enkelt ut, men det där är ganska svårt att få ner någon sådär. Vad är det han gör rätt? Jag kan ju knappt lägga straffa själv. Så. Ja, han är ju kilo. Det är det som skiljer agnarna från vetet. Alltså, om man är riktigt skicklig spelare. Och det är han.